Alltså det är svårt att liksom inte äta för mycket i de här lägena. Man får underhålla då så drar vi kraftigt åt vänster, vilket är bra då. Det blir ju där. Vi är så tunga, men vi har en massa på 4 ton. Vilket innebär då att om vi går i den här lilla, när vi gick över den, men om man går i en sån här liten rundare eller vad det är, så kommer det inte kännas att det går rakt igenom. Ja. Det gäller bara inte att ha fingrarna utanför så att man får grenar i. Perfekt.